Den 27 mars så röstar EU-parlamentet om internets framtid. Varför är förslaget om uppladdningsfilter så kontroversiellt? Jo, till att börja med, därför att om det går igenom blir det ett hinder för yttrandefriheten. Det kommer att undergräva konkurrenskraften och göra det svårare att bygga nya IT-tjänster i hela EU. Förslaget om uppladdningsfilter har skapat ett brett motstånd. Akademiker, företagare, medborgare och politiker har förenats i stora demonstrationer över partigränserna. Med det här direktivet säger sig EU vilja modernisera upphovsrätten och anpassa den till den digitala tidsåldern. Bland annat för att främja innovation. Men artikel 13, eller 17 som den nu heter, är inte modern. Men den kommer inte främja innovationen. Artikel 17 är främst utformad för att skydda gamla affärsmodeller, såsom mediebolag. Redan idag ställer YouTubes egna filter, Content ID, till med en hel del trubbel för dessa aktörer. Bland annat genom att blockera deras innehåll, ta bort innehåll och i värsta fall stänga ner deras kanaler. Jo, om det går igenom så blir det ett hinder för yttrandefriheten eftersom helt lagliga budskap kommer att blockeras och fastna i filtren. Och många hemsidor kommer att behöva köpa in dyra filter som vi inte vet om de har råd med. EU är som bekant ett frihandelssamarbete. Vi ska försvara den fria rörligheten av varor, tjänster, människor och kapital. Det blir då aningen paradoxalt när EU använder sin frihet för att inskränka den fria virtuella världen. Det kommer också att leda till att en mängd mindre aktörer och uppstickare på internet helt kommer att slås ut. De kommer inte ha en chans att ta sig in på marknaden. Internet behöver regler, men inte dåliga regler. Det här direktivet, det kommer att innebära att jag blir ansvarig för det som mina kunder laddar upp. Jag kan stämmas för material som råkar vara upphovsrättsskyddat. Och för att jag ska kunna skydda mig så måste jag köpa ett filter. Vill du också göra din röst hörd? Gå till hemsidan pledge2019.eu. Och gör vad du kan för att stoppa filtren.